Okej, nu ska vi göra en grekisk frappé. Frappé, frappé. Det är inte hur det uttalas. 1. Du behöver snabbkaffe av billigaste sort. Det måste vara typ Nescafé Classic. Eller sån här ICA Basic med lite mörkare i färgen. Alltså Nescafé Lyx funkar inte. Det är någon annan frystorkningsmetod de använder när de gör det de dyrare. Så att, billigt jävla snabbkaffe. En burk med lock. Socker. Is. Sugrör. Ett högt glas. Det där var kanske... Ja. Steg 1. En och en halv tesked kanske. Socker efter tycke och smak. De flesta vill nog ha mer än jag har. Men jag försöker hålla ner på socker. Sen bara lite vatten här i. Alltså det var bara, du vet, sådär lite. På med locket. Och sen ska man skaka det här. Det här är själva tricket. Har man en sån här speciell lattevisp så funkar det ännu bättre. Slipper man det här jobbet. Skaka. Gör man det tills man inte orkar längre. Typ så. Häller det i glaset. Så vill man inte gå miste om det här så tar man häller vatten i så. Sen i med isbitarna. Blanda runt. Och här har vi en frappe. Väldigt god. Sippar man på den en halvtimme, någonting som grekerna gör. Och ja. Väldigt, väldigt gott.